1259. Ja. Nej, jag vill inte ha den. Jag vill ha blå. Ja, där. X genom X är där med 4. Är där med 1. Är lika med. Den här är 4. 16 är där med X. Är genom X är där med 4. Vi är nästan samma, så vår MGN är X är där med 4. Så vi multiplicerar alla term med X är där med 4. Vi kanske gör så här. Så har jag X är där med 4. Så multiplicerar med 4. Med X. Förlåt. Aj, aj, aj. X är där med 4. Jag kan gruppera den här också så att ni ser att varför gör jag det. Jag gör det är så att man kan kryssa hela den där. Inte bara X och 4 och 4. Det hela termen. Det blev en term istället. Så 1 multiplicerar med X är där med 4. Och här har vi 16 multiplicerar med X är där med 4. Genom X är där med 4. Jag ska gruppera också. Den här blir 1. Den här blir 1. Så har jag X är där med. X är där med 4 är lika med 16. Så har vi 2x är där med 4 är lika med 16. Så drar vi båda led med 4. Så den här blir 0 nu. Så har vi 2x är lika med 12. Delat med 2, delat med 2. Så har vi x är lika med 6. Ska vi titta på b? Där vi är rätt kanske. Ser b. T adderar med 1, genom T dividerar. Alltså 3 med 2 är lika med alla dessa matematiska termer. T subtraherar med 2 adderar med 5. Som ni har sett redan, MGN är T subtraherar med 2. Så, jag ska gruppera det också. Så, T adderar med 1. Multiplicerar med t subtraherar med 2 genom t subtraherar med 2 i parentes nu grupperar jag är lika med 3 subtraherar med multiplicerar med t minus 2 genom t subtraherar med 2 adderar med 5 multiplicerar med t subtraherar med 2 i parentes. Så den här blir 1, så t adderar med 1 är lika med. Här blir 1, så 3, adderar med 50, subtraherar med 10. Så har vi, om vi subtraherar båda led med t där, så har vi 1 är lika med negativ 7, adderar med 4t. Om vi adderar båda led med 7, den här blir 0. Jag glömde att berätta, den här blir 0. Så är det 8 är lika med 4t. Du är där båda led med 4. Så har vi t är lika med 2. Innan vi går vidare så jag ska bara berätta att jag glömde testa här. Om det funkar så ska vi titta om det funkar. För A då. Jag glömde testa. Ska vi ha grön där. Vad säger A? Så x är lika med 6, som ni vet redan där, så har vi genom x adderar med 4, adderar med 1 är lika med 16 genom x adderar med 4. Ska vi titta x är lika med 6, så 6 genom 6 adderar med 4, adderar med 1 är lika med 16, 6 adderar med 4. Hoppas att det går. 6 tiondelar adderar med 1. Eller 10 tiondelar. Gör jag direkt nu. Så 16 tiondelar. Som ni ser, det är 6 adderar med 10 är 16. Så det är okej. Ska vi titta på B. Jag använder också grön där för att testa. Ska vi titta. T adderar med 1.
genom t subtraherar 2 är lika med 3 genom t subtraherar 2 är därmed 5. Så vi säger t är därmed 1, nej, t är 2. Skriver vi t är 2, 2 är därmed 1 genom 2 subtraherar 2 är lika med 3 genom 2 subtraherar 2 är därmed 5. Så ni ser här nu, den här blir 0 och det här också blir 0. Och nämnaren får inte vara 0 så att det blir definierat. Det vill säga, den här är t, den heter falsk rot. Så om vi skriver svaret saknar reella lösningar. Så var försiktigt när ni pratar om vad heter den då? Rationella ekvationer. Att testa direkt. Ja, som jag har inte gjort här. Men här måste ni testa. Kanske här funkar men inte här. Ska vi titta på C. Och vi ser till att vi testar. C. Vad säger C? 1 är därmed. 1 genom i lika med 6 i genom i upphöjt till 2. Som ni ser är det i upphöjt till 2 som är mgn. Därför den här är det högsta. Så har vi 1 multiplicerar med i upphöjt till 2 är därmed 1 multiplicerar med i upphöjt till 2 genom i är där är lika med. Genom i är lika med 6 multiplicerar med i upphöjt till 2 genom i upphöjt till 2. Så den här är 1. Så har vi i upphöjt till 2. Det här bara i kvar. Så har vi i är lika med 6. Så drar vi både led med 6. Så har vi en andra grad ekvation. Drar med 6 är lika med 0. Om jag ska visa igen hur man gör här, tar jag positiv 3 och negativ 2. Så jag förväntar att min y sub 1 är negativ 3 och y sub 2 är lika med positiv 2. Det är den som jag förväntar. Vi ska se om vi får det. Genom att använda PQ-formen så har vi y är lika med PR 1 genom 2 plus minus ruten ur. Vi har p, 1, en dividerad med 2 i kvadrat, subtraherar med negativ 6. Så har vi negativ en halv plus minus, har vi en halv plus 6. Så vi förlängder med 2, nej 4, förlåt, förlängder med 4. 4, så får vi en negativ en halv minus 24, vi har 25 fjärdedelar. Så har vi negativ en halv, adderar med, subtraherar med 5 halv. Så vår i sub 1 nu är negativ 1 adderar med 5 genom 2 är 2. I sub 2 är negativ 1. Ja, minus 5 genom 2 är negativ 3 som ni har sett här redan. Ska vi testa dem? Det är viktigt att vi testar. Svaret är här redan. Så här är våra rötter om man säger så. Vi skriver en gång till. När i är lika med negativ 3 så har jag 1 och därmed 1 genom i är lika med 6. Genom i upphöjt till 2. Så 1 är därmed 1 genom negativ 3. Skriver jag i parentes där. Är lika med 6 genom negativ 3 upphöjt till 2. Så har jag. Om jag förlänger den här med 3 nu då. Den här. Så har jag 3
subtraherar med 1 genom 3. Varför det? Därför den här är negativ 3. Så blir det negativ där, som ni ser. Är lika med 6 genom 9. Så har jag 2 tredjedelar. Som ni ser här kanske är det 2 tredjedelar också. Så det funkade. Vi skriver kanske med en annan färg när y är lika med 2. Så har vi 1 adderar med en halv. Är lika med 6. 2 upphöjt till, genom 2 upphöjt till 2. Om jag förlänger den här med 2. 2 där så har jag 3 halv. Är lika med 6 fjärdedelar. Förkortar vi det med 2. Med 2. Så 3 genom 2 är lika med 3 genom 2. Det funkar med bägge 2. Så båda är rätter. Vi har, oj, vad lång uppgiften här. Eller, ja, precis, 12.59. Nu har vi D, sista. Så har vi D där. Vad säger den? 2 genom x subtraherar med 2. Subtraherar med x genom 2 är lika med x genom x subtraherar med 2. Som ni ser, vår MGN är 2. Det förekommer en gång. Och x subtraherar med 2 parentes. Så vi multiplicerar allt den här med MGN. Så vi har 2. Multiplicerar med 2. Multiplicerar med x subtraherar med 2 i parentes. Genom x subtraherar med 2. Och sen i parentes där. Subtraherar med x multiplicerar med 2. Multiplicerar med x subtraherar med 2 i parentes. Genom 2. Är lika med x multiplicerar med 2. Multiplicerar med x subtraherar med 2. Genom x subtraherar med 2. Förenklar vi. Den här är 4. Bara 4. Därför den här blir 1. Den här blir 1 också. Och sen multiplicerar vi in. Kom ihåg att vi har negativ utanför. Vi har negativ x upphöjt till 2. Och därmed 2x. Och den här är 1. Då har vi bara 2x. Så det här har vi båda led med negativ 2x. Negativ 2x. Så den här är 0. Den här är 0. Så har vi 4. Så det här med x upphöjt till 2 är lika med 0. Och där har vi båda led med x upphöjt till 2. Så den här blir 0. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 4. Tar vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 2. Vi ska testa den också. Ska vara där. Om det funkar. Så när x är lika med 2. Så vi har vi 2. Genom x subtraherar med 2. Subtraherar med x genom 2. Är lika med x subtraherar med. Genom x subtraherar med 2. Så x är lika med 2. Då har vi 2. Genom 2 minus 2. Subtraherar med 2. Genom 2. Är lika med 2. X. Genom 2. Subtraherar med 2. Som ni ser. Den här är falsk rotredan. Ska vi titta när x är lika med negativ 2 istället. Så jag använder den här. Jag behöver inte skriva. Så 2 genom negativ 2 subtraherar med 2. Subtraherar med negativ 2 genom 2. Är lika med negativ 2 genom negativ 2 subtraherar med 2. Och den här är negativ 2 fjärdedelar. Och den här är positiv 1. Är lika med den här är negativ 2 fjärdedelar. Så har vi, vad blir det? Nej, den här är positiv, förlåt, det här är positiv 2 fjärdedelar. Så den här är en halv, negativ en halv, och där har vi 1, är lika med en halv. Och där har vi en halv, är lika med en halv. Så har vi bara x som är svar,
det är negativ 2. Positiv 2 är falsk rot.